31,35 eller 31,48. En funktion y är lika med f av x är definierad i intervallet. Som ni ser där, då har vi x är större eller lika med 2 och mindre eller lika med 12. Vilken lösning har ekvation y prim är lika med 0? Så har vi a här nu då. Y prim är lika med 0. Då har vi x är lika med 2 stycken. Här har vi. Och här har vi. Så har vi x är lika med 5. Och x är lika med 9. B. Vilket är funktionens största värde? Kan vi se här då. Där. Största värde. Är lika med 11. C. Är det sant att f av 2. F av 2. Är lika med f av 2. Är lika med 5. Är funktionens minsta värde. Nej, därför att f av 9 är ännu mindre. Det är 2. Det här är det minsta värdet. Så svaret är nej.